Nytt batteri, Sportster. Aj för fan, nyladdat. Så, ska vi se här. Den här sidan kanske går bra. Förvånansvärt bra, satt ju som smycket. Sen tänker jag att de här ska vara här borta någonstans på andra sidan. Och sen har man då den här väldigt idiotiska 716 som man ska då skruva fast här under. Som till slut då så tar den emot den här lådan. Väldigt osmart. Vi var ju här för att testa gnistan. Ta ut bägge. Plockar in. Kontakt. Ta fram tången. Så. Vi ser om det blir någon sparking här. Nyckeln är på. Off där. Hålla stift. Provstarta. Nu ska jag komma gnista det. Gör det inte. Även för att jag... Då är det så att man kan börja med att testa tändstiften. Men vad fan, så jobbar inte jag. Utan jag tänker så här. Byter tändstift. Tänd. Kablar. Checkar att The Terminator, det heter den, tändspolen, funkar. Ja, det mätte upp det. Det funkar ju. Vad är problemet? Ja, det här ligger under täcket. Nu har jag köpt en ny tändspole. Nu kör vi. Ja, det som kommer hända tänker jag inte filma en gång till. Bort med bränsleslangen. Bort med bränsleslangen. Av med tanken. Bort med tändkablarna. Bort med batteriet. Så är det när man börjar här. Precis när man börjar så börjar pissa ner. Ja, livet är hårt. Very good. Batteriet borta, tanken borta. Ska vi byta ut den här. Frågan är om vi ska testa det här tricket med att det är den bakre här som inte funkade. Den bakre cylindern. Om man nu byter ut och sätter den bakre tändkabeln på den andra sidan. Då kanske det är blixtrar. Och då vet man i alla fall att det är den här som är paj. Även fast jag har mätt den. Fan, hans jävla moster. Så där måste vi bara prova. Ta bort lite tändstift först. Men det är inte bra att göra det här när det regnar. Jag ska bara på skoj skull testa den vänstra först. Den vänstra. Den korta kabeln. Jag behöver naturligtvis koppla bort batteriet. Muppen. Jag avvaktar lite tills det kanske regnar klart. Kör vi igen nu. Och var vi någonstans? Sätta dit batteriet igen för att testa främre tändspolen. Kan jag undra vad det är då? Tändstiftet sitter i. Bra, check. Ta bort det andra tändstiftet här. Hålla i. Ska det blixtra här? Det gör det ju. Gnista finns på den vänstra. Tänkte jag bara på skoj skull byta helt enkelt och se om det är... Bort med den bakre. Med den främre, byter den till. Satt dit den bakre. Nu ska det blixtra. Så är det där. Händer ingenting där. Kanske vill ha tänd. Kanske vill ha den där. Den där kanske. Blixtra och Davidson. Det kanske inte var så bra. Test. Den funkar ju. Tändspolen funkar ju. Okej, nu ska vi testa den bakre cylindern med den vänstra. Nu testar vi vänstra. Åh, den bakre. Nu ska vi se om det byggs det här. Det funkar också. Vad är det för något? Okej, vi byter tillbaka som den ska sitta då. Ska vi se. Det här har vi redan testat igång, det funkar inte. Okej, testar vi som det ska vara.
Vi är för fan blixtade. Fan i hela jävla helvetet. Ska jag testa den här original så tar jag, det är nya tändstickor, men den här suttit där bak. Nu ska vi se. Den där blixtrar inte. Främre tändstiftet. Det här batteriet är inte helt jävla friskt alltså. Det måste jag fan få säga. Ja, nu vet man fan inte vad som är fram eller bak här. Nu funkar de i alla fall. Tändspolen verkar funka så att... Jag har varit och köpt en sån här jävel idag. Men den tänker jag inte sätta in. Efter att ha testat då... Tändkablan igen och stiften här. Så får jag för mig i alla fall att det funkar. Det enda som inte funkar nu det är mitt nyladdade batteri. Mitt lilla litiumbatteri. Det verkar inte helt pikt. Ska vi se om vi får igång den här nu. Och så börjar med att fylla till soppa. Stå på reserv där. Vi häller på extremt lite för att visa erfarenhet så. Kan ju faktiskt gå till helvete. Ja, nu får vi se om det här går igång överhuvudtaget. Så, två. Ut med stiftet. På med den där. Neutral. Tjing tjong. En gång bara testa, för jag har de gamla kvar här. Den här tändboxen är en dual, alltså en tändbox, två stycken uttag, så att den tänder, tänd, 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 tänd. Uppenbart funkar ju, för nu funkar bakre men inte främre, så att något litet tjall är det någonstans, något enkelt jävla problem, enkelt problem, tänk enkelt. Krångla inte till det och åk och köp massa grejer hela tiden som jag har gjort. Enkel. Sen kan man ju alltid uppenbara sig att det är bättre ställen att mäcka på en grusplan. Ja. Jag bytt tändstift nu till ett gammalt. Tror jag fan har hittat felet. Tändstift av alla enkla jävla problematikgrejer. Så, lite tjock ut. Den funkar. Det är då fan att man ska ha vara så jävla dum i huvudet. Ja. Här var grejen. Tändstift. Nu går den ju som en sportspel. Jävla fart. Ja. Jag tackar för mig. Det var ett par videofilmer åt helvete, men så kan det bli. Tack för det.